God morgon, söndag. Är vi för 13 idag eller? 12 juni. Breakfast for champions, yes. Jag vet inte om jag är otaggad eller bara nervös eller... Men jag har lovat min mamma att jag ska följa med henne ut och cykla räser, tror jag. Så att jag ska käka. Jag ska få med mig lite olika. Jag funderar på om egentligen hade velat ha något som gick och sätta typ runt styret med GoPro'n. Men nu har jag en sån här i och för sig. Som man kan sätta runt handleden. Den borde ju kunna dra åt runt styret faktiskt. Ja, vi får se hur jag löser det. Men vi ska ut och cykla. Jag tänker att jag ska försöka filma lite grann. Och... vi ska även köra hitta ut. För att det var egentligen det som var min fråga från början. Om hon ville följa med mig ut till Tångaberg på hitta ut. Och då sa hon att ja. Men då kanske vi ska cykla där ute. Jag bara. Jag vet att jag har lovat att följa med och cykla. Okej då. Vi får väl göra det. Då är vi redo. Vi drar oss. Jag ska cykla hem till mamma och pappa. Och hämta upp mamma. Och... få en cykel om dagen. Vi får köra väldigt lugnt. Det gjorde ont i mina knän bara att cykla upp för backen här. Mygg. Vi. Bing. Åh. Jag tror en otrolig väg. Längre in. Åh, herregud. Hitta ut härifrån också då. Inget så här. Så tro inte när ni kör detta att det kommer vara en tydlig stig ni ska in på. Utan det är typ så här. Man går lite så här härligt och river upp benen och så. Okej, aha. Jag har by the way hunnit trilla också med cykeln så att jag har rivit upp benet lite mer. Hej.
Vart ska vi nu då? Så, det heter min. Torpet i trekanten. Hans syster och Anna Brita Börjestoffer, deras sex barn, Brita och Torpet mellan 1869, fyra dog, fyra levnadsår. Mitt första levnadsår. Precis, fyra levnadsår. Stenen. Ja, denna är det, ja. Jag var ute i 2,5 timmar då, sist jag var ute inne hos er. Det tar ju skitlång tid att hålla på med den här. Större än vad jag tänker mig. En liten orm? Nej, jag vet inte, kanske. Det här är precis vid mitt däck nu. Asmysigt. Thank you.
ut dem här. Nu ska vi se. Med lite skrubbsår och blåmärken. Jag har cyklat min första resetur, Märta. Är jag svettig eller? Lite salt. Ja, det är bra. Slickar du av det så slipper jag duscha. Jag börjar knappt av dem. Du. Oj, vad hände? Det är ju hårt om man sitter där. Ja. Och det är... Det är där jag menar att jag har haft lite skoskav. In the hells. Bara lite grann. Vill du mena något där? Det är bra med dig, Märta. Healthy treats. En liten healthy treat, sitt ner då. Ja, vackert alltså. Vänta. High five. Bio. Mm, vad de goa. Healthy treats. Mat. Eller du har redan ätit, ja. Okej, men du kan sitta med vid bordet, Märta. Du kan få sitta i kungatronen i soffan. Kom. Åh, klarar mig ändå ganska så bra. Jag har haft mammas skor som är lite små. Det känns ju. Du tar kolla läget. Oj. Lätt är med det. Ja, det är väldigt svårt att hoppa upp allt annat annars. Men när det gäller mat, Märta, då är man på... Då är man ju på hugget. Då är man ju verkligen på hugget, Märta. Det är bara kött, svamp och morötter. Åh, gud. Klockan är 7:30. Jag kom hem vid typ 3:30 kanske. Tog en dusch. Duscha håret. Och sen tog jag lite snack, lite chips och sådär. Och sen bara däckade jag helt fullständigt på att somna här på soffan. Och alltså, glömt av att jag ens filmade under dagen. Alltså jag blev sugen häromdagen på att ta upp min pole dance stång. Det är inte jättemycket plats här i vardagsrummet. Men jag tänker att vi drar upp den och så får vi se. Jag tänker, alltså det som är lite jobbigt, det är den här lampan ni vet som jag har här. Om att den sträcker sig så långt. Det är lite svår att flytta på. Men vi får försöka typ bara vrida in den. Och så vrider man soffbordet och sådär. Så tror jag ändå att jag skulle kunna kanske använda den lite grann. Så vi ska ner i källaren nu och hämta den. Och sen ska jag sätta mig och redigera på förra videon. För jag har inte fått färdigt den. Och så kanske börja redigera på den här och se om jag får ihop något material. Eller om jag ska filma en dag till. Thank you.
Jag kom på nu när jag kom ut till hissen att min granne har ju lånat min nyckel till mitt garageförråd. Så jag kommer ju inte in där. Så jag kan inte hämta stången idag. Frågan är om jag ska höra av mig till honom och se om han kan komma av ur den. Eller om jag ska ta det imorgon. Och så fortsätter vi videon då. Det fick bli till att starta slowcooken. Alltså det var jättelänge sedan jag körde den. Så jag var så här, jag orkar inte laga mat innan jag kom hem. Nu är klockan 22. Vad bra! Så den får gå över natten och så förhoppningsvis är kycklingen well done när jag vaknar i morgon bitti. Så jag tog fram bara lite chips här nu. Ska mysa på soffan. Jag har redigerat videon från idag och jag måste bara be om ursäkt för att ljudet är så katastrof från att jag har GoPro:n i det här fodralet. För att fodralet typ inte sitter helt fast i hållaren. Så att det är så här, klickar hela tiden. Så på vissa ställen har jag bara fått ta bort allt ljud. Och ja. Men så blev det denna gången. Till nästa gång vet jag att jag kan inte ha något fodral. Jag får bara försöka hålla den i handen och hoppas på det bästa. Suger, men ja, så är det. Och det var mycket roligare än vad jag trodde att vara ute och här cykla racer. Nu körde vi ju hitta ut samtidigt, vilket gör det lite roligare tycker jag. För att man får så här stanna och man har ett mål på vägen och man gör någonting på destinationen. Men det är inte bara så cykla. För jag är inte så mycket för att så här gå ut och bara cykla eller bara springa eller bara gå. Utan jag vill gärna ha ett så här. Okej, jag ska springa. Jag ska gå till den här affären och köpa det här och gå hem. Eller jag ska hitta ut eller vad som helst. Det tycker jag är väldigt kul. Så prova gärna hitta ut appen. Den heter hittaut.nu. Är rosa med en vit triangel på. Finns i flera olika städer och finns den inte i er stad så kan man höra av sig till sin lokala orienteringsförening. Och så kan de ta tag i det. Men jag tänker att det får bli allt för dagens video. Lite kortare, men ni får hänga med, fick hänga med på när jag provar och cykla racer första gången. Vi ska få se mitt knä innan vi avbryter för idag. Så jag har fått någonting från cykeln på mig här. Jag har skrapat i lite. Och ja, skrapat i asfalten här och här då. Lite grann. Bara så. Och det som hände var väl egentligen att vi skulle stanna. När vi kom ut till Tångaberg skulle vi bara stanna för att kolla kartan och se lite vart kontrollerna låg. Så jag, ni som har cyklat det här så vet ju, men ni som inte har gjort det, vi kanske inte vet att man sitter fast med skorna i tramporna. Ja, ni förstår ju vart jag kommer med det här. Jag klickar ur ena foten, min högra fot, och ställer ner den. Och så tänker jag ju att jag ska ställa ner vänstern med. Då har jag liksom redan hunnit. Jag var ju ändå med på att jag skulle klicka ut högen och sådär. Men då har jag hunnit glömma att jag sitter fast med vänstern. Och då tänker jag att jag sätter ner den på marken. Men jag i och med att jag sitter fast och man bara blir så här, vad fan händer? Man hinner liksom ingenting. Allting känns som det går i slow motion, men man hinner inte göra någonting. För att jag hinner inte tänka vad jag ska göra. Så jag
står ju... Alltså det ser så roligt ut framför mig. Jag står ju typ still med cykeln och bara faller platt ner på marken. Ja. Men det är sånt som hör till när man provar sånt här första gången. Pappa sa att ja, det är lätt hänt alltså. Och mamma tyckte ändå att jag var duktig. Jag var, fick bra knicks på att få i, klicka i mina skor i tramporna. Och ja, det funkade bra. Det var sjukt jobbigt, alltså jag hade så ont i axlar och nacke och i de här trampdynorna vid tummen. Men i övrigt så har det varit väldigt kul och roligt att göra någonting ihop med mamma. Och vi ska nå ut nästa söndag igen, tänker jag i alla fall. Så får ni hänga med mig då såklart. Eller oss. Tack så mycket för att ni har tittat idag. Det var kul att ha er med och jag hoppas att ni uppskattar att det, även om det blir en lite kortare video. Puss och kram, ta hand om er.